Jag har sett att det står på era tält att Jesus är en muslim. Kan du berätta mer om det? Jag ska förklara vad en muslim betyder. En muslim betyder att någon som underkastar sig till skaparen, till Gud allsmäktig. Så vi från en muslimsk perspektiv, att Jesus var en profet och han följer vad skaparen, Gud allsmäktig, vill att genomföra. Han har haft en budskap för att ge till mänskligheten och det är därför vi säger att han är muslim. Men var någonstans i Koranen står det att Jesus är en muslim? Det står, alltså själva frågan är lite felaktigt för att vi följer inte bara det står i Koran, vi ska hitta direkt anledning, alltså klara ord för en mening. För att islam är inte bara byggt på Koran, islam är byggt på Koran, profetens biografi, hans uttalande, hur han förklarat Koranen. Så det finns en hel kapitel om Maria, Jesus mamma. En hel kapitel i Koranen, ett jättestort kapitel som berättar om Jesus och hans mamma. Och det kommer flera gånger. Jesus med namn är namnt 25 gånger i Koranen. Och det förklarar, det finns inte bara en plats där det beskriver att Jesus är muslim. Det finns flera platser, det är därför det är svaret till din fråga. Kan du ge mig den versen där det står att Jesus är muslim i Koranen? Jag kan inte det i huvudet, men... Okej, vi kan hoppa över det så länge. Det finns flera. Ja. Det är inte bara en, men det finns flera. Sen grejen också att Koranen, vi förstår inte bara med Koranen. Eller islam, vi förstår inte bara med Koranen. Vi har hadis, uttalande av profeten. Vi har biografi av profeten. Vi har också biografi och förhänger, alltså de som levde med the companions of the prophet, de som levde med honom, hur de förstod också på islam, för att han sa också, profeten Muhammed, fred var över honom, han sa också, ni följer mitt sätt och mina companions sätt, min anhängares sätt också. Det är hur vi förklarar detta med Jesus i muslim. Det som står i Koranen, är allting sant och korrekt? Ja, självklart. En sekund. Ja, de ringer mig. Det som står i Koranen, är allting sant och korrekt? Det finns inga felaktigheter i Koranen? Nej. Alltihopa är sant? Ja. Om vi tror att det är från skaparen som är perfekt, som är allsmäktig, som är allsvetande, så det är perfekt. Men vi människor som vet inte mycket, vi födda bebisar, vi måste lära oss från A till Z allting i livet. Så ibland man läser någonting, man förstår inte det. Men det betyder inte att den är fel. Det betyder kanske människan har inte växt upp eller fick tillräckligt information för att förstå den. Men om vi säger att Koranen är från en skapare, så den ska vara perfekt och vi ska anpassa oss till den. Vi kanske är uppfostrat på fel sätt, eller hur? Mohammed, han beskrivs i Koranen, men endast 4 gånger nämns hans namn. Varför endast 4 gånger? Det är Guds vilja. Varför endast 4 gånger? Hela Koranen talar till Mohammed. Till exempel, det finns verser som säger, "Å Mohammed, varför gjorde du så?" Alltså, själva Gud, Allah, klandrar ibland profeten Mohammed för vissa misstag. Han är en människa också. Han är ingenting gudomlig, men han är, vi säger, den bästa människa som fanns. Du säger att Muhammed är den bästa människa som fanns? För att han var chosen, alltså vald av skaparen. Är Muhammed i paradiset idag eller inte? Idag eller inte, vi vet inte. Det finns en mellan... Enligt Koranen, är Muhammed enligt i paradiset? Islam, det är inte bara Koranen. Islam, som jag sa förut, det är inte bara Koranen. Det är enligt islam. Muhammed är samma som alla andra som är döda. Det finns en mellanplats som heter Barzakh. Det finns en mellanplats mellan paradis och det här livet. Sen går du till den mellanplats. Och sen går du till domedagen. Sen du blir dömd. Eller du är bra eller dålig. Och sen är det paradis eller straff. Jag tänker, eftersom du säger att Koranen är en bok som är perfekt, finns inga felaktigheter. Och du säger att Muhammed är en perfekta människan. Men är Muhammed i paradiset eller i helvetet idag? Jag sa inte perfekta, först och främst, förlåt. Jag sa inte perfekta, han är bästa.
Vi människor, vi är inte perfekta, eller hur? Vi kan inte bli perfekta, det är bara Gud som är perfekt. Men Mohammed, enligt Koranen så är han profet. Ja, profet. Så är han i paradiset eller helvetet idag? Som jag sa, han är mellan just nu, men han kommer att komma till paradiset sen. Med Guds vilja också, med Guds barmhärtighet. Även han gjorde bra gärningar, alla vi gör bra gärningar. Men till slut, vi kommer in till paradiset bara med Guds barmhärtighet. Står du bakom alla verser som står i Koranen? Jag menar, ja, personligen. Ja. Alla muslimer står bakom alla verser. Så allt som står i Koranen, det finns ingen muslim som säger att nej, det där är dåligt eller fel. Exakt. Men det finns ganska mycket våldsamheter i Koranen. Exempelvis, Koranen säger vad man ska göra exempelvis med otrogna, kristna och judar. Kolla, Koran är en lagstiftning för hela livet. Till exempel, du hör här, även till vi säger i vilket land som helst, de har en straffsystem. Och de har en försvar, krig eller de här politikerna system. Det är samma med Koran. Koran visar dig hela livet. Även hur ska vi sova? Vi vet hur exakt, vilken bästa sätt till exempel. Vi sover på höger sidan. Och det visar sig nu att om du sover på höger sidan, du får inte mycket tryck på hjärtat. Så du sover bättre, du har bättre hjärta. Till exempel, jag säger till dig, hur ska vi klippa håret? Hur ska vi behandla varandra? Hur ska vi prata med varandra? Att vi ska hälsa varandra, vi ska ta hand om varandra och allt det där. Men det finns också verser som pratar om till exempel straff till folk som gör fördärvar i jorden, som gör elaka saker. Förstår du vad jag menar? Och det, de verser som du pratat om, de är i en krigskontext. Till exempel nu, hur jag förstår Koranen, jag kan inte gå till vem som helst och implementera vilken vers som jag vill. Så det ska vara bakom kunskap. Och det är därför vad jag sa, förlåt, men vad jag sa i början, jag sa att vi förstår islam genom Koranen, profetens biografi, hans uttalande, hans förstående och sen hans anhängare, hans förståelse. Så jag kan inte komma från ingenstans och säga att jag ska implementera det här versen. Jag tycker det är okej att det står i Koranen vad man ska göra med otrogna judar och kristna. Det står ganska våldsamma saker där vad man ska göra med dem. Alla muslimer, tycker du det är okej eller inte? Nej. Alla muslimer tycker hela Koranen är från en skapare. Jo, men från skapare. Nej, det finns en kontext när du säger den så. När du säger att det finns dåliga saker ska hända så. Mot kristna eller judar eller vad som helst. Det finns en kontext. Ja. Men okej. Okay. Men det är en ganska enkel fråga. Tycker du det är okej det som står i Koranen vad man ska göra med kristna och judar? Jag tycker det är okej till hela Koranen. Så det är okej att döda kristna och judar in i Koranen? Nej. När du säger den så, jag ska inte säga okej till det. För det står i Koranen. Jag ska inte säga okej till den frasen bara. Varför inte? Du sa alldeles nyss att Koranen är en perfekt bok, du står bakom alla verser. Ja, för att Koranen också ska implementeras i en islamisk land. Till exempel, här i Sverige kan aldrig komma fram med någonting med Koranen. Förstår du vad jag menar? Så Koranen ska implementeras, eller sharia ska implementeras, bara när alla folk vet att det är vadå? Det är islamisk lag som gäller nu. Så det är ingen straff, ingenting, inga åtgärder ska man ta. Eller det ska vara också en hel jurisprudence, alltså folk i domstol och allting ska jobba och kolla. Och det finns massa, alltså det finns processer som när du säger det så kort, du nämner inte det. Till exempel här, kan du gå och ta polisens jobb? Till exempel, kan du gå lägga någon, fängsla någon någonstans. Jag kan inte, eller hur? Det är polisens jobb. Sen det finns en domstol som de ska kolla om varför de gjorde och sådana grejer. Och sen de fixar. Du nämner sharia. Du säger att det finns i muslimska länder. Är det någonting som är intressant för bokstavstrogna muslimer att det ska vara sharia i västvärlden som Sverige och andra europeiska länder? Jag fattar inte frågan igen. Alltså, från muslimska länder, ni följer ju Koranen väldigt noga. Men i västvärlden, det är kristendomen gäller. Okay. Vill ni införa sharia i västvärlden? Nej, för att halva frågan är fel. För att i muslimska länder... Hur kan frågan vara fel? För att när du lägger en statement som är fel, jag måste korrigera den. Nej, jag ställer en ganska enkel fråga. Nej, för innan fråga, du ställer någonting, en påstående som är fel. Och du bygger din fråga på den påstående. Så när du säger, vi följer noga... Jag sa, bokstavstrogna muslimer följer Koranen väldigt noga, punkt och pricka. Vill muslimer i västvärlden ha sharia här i Europa?
Det är ganska enkel fråga, ja eller nej? Nej, det lagt första halvan. Du sa att folk följer noga Koranen i islamska. Okej, jag ska göra frågan enklare. Vill muslimer ha sharia i västvärlden? Muslimer vill ha sharia i hela landet. Varför? Varför vill muslimer ha sharia i hela världen? För att de tror att det är en religion från en skapare, från Gud. Om en muslim säger annat, de är inte muslim längre. Okej. Okay. Förstår du? När en muslim tycker att man-made laws kan vara kan vara bättre än Gud-made laws, alltså skaparens lagar, de tror inte på islam egentligen. Men i Sverige gäller svensk lag. Varför ska det vara intressant med att ha sharia-lag i Sverige? Jag vill inte ha... för mig själv, alltså personligen, jag bryr mig inte om det sharia-lag här. Men det var men du sa alldeles nyss att du vill ha sharia i hela världen. Ja. Kolla, om du tycker någonting är bäst och perfekt så vill du att alla ska implementera den. Det är samma för dig. Det är samma för dig, eller hur? Du vill ha svensk lagen i hela världen. Jag tycker yes eller nej? Jag tror de flesta svenskar tänker att svensk lag bör bara räcka och gälla i Sverige. Nej, om du tycker ett lag, alltså även om du inte uttalar den, om du tycker ett lag är bra, så du omedvetet du säger att den här lagen ska alla människor ska ta. Annars, om du tycker att inte alla resten ska ta den lagen, det betyder att du tänker att de är lägre i nivå än dig. De ska ha egna lagar, de är andra typ av människor. De kan leva på annat sätt för att vi inte är samma. Men jag tycker att vi alla människor är samma. Vi alla människor är lika värda. Så vi har samma sanningen och vi behöver lika mycket sanningen i våra liv. Det är intressant att säga att du tycker alla människor är lika värda. Men enligt Koranen så stämmer inte det. Enligt Koranen... Där står det ganska uttryckligt vad man tycker om kuffar, kristna och judar. Du sa att... Enligt Koranen. Det stämmer. En sekund. Enligt Koranen. Alla människor är lika värda. Men tankesätt, det är vad som skiljer oss. Eller hur? Så det, vi går inte med hud eller med var du kommer ifrån eller var du är född eller i vilken familj du är född. Nej, vi går om du gör bra handlingar eller dåliga handlingar. Så det stämmer inte vad som står i Koranen då alltså? Jag säger inte. Nej, men det står tydligt i Koranen. Det är din förståelse. Det står väldigt tydligt i Koranen vad man ska göra med kuffar, icke-muslimer, kristna och judar. Det står väldigt tydligt. Det är din förståelse. Det är inte muslimers förståelse. Nej, det vänta lite. Jag måste gå tillbaka. För att, jag vet, det är ni här. Vi går runt för. Har jag fel? Nej. Det som står i Koranen. Jo, men grejen, lyssna. Jag sa till dig från början, flera gånger, att vi fattar inte Koranen hur vi vet. Så du säger, när du säger enligt Koranen, du är icke muslim. Kanske du har andra åsikter om islam. Det är upp till dig. Men när du säger enligt Koranen, det står så. Jag säger nej, Koranen förklarar inte så. Det finns folk som kan förklara till dig. Så du menar att Koranen säger inte om kuffar, vad man ska göra med judar och kristna? Har jag fel där? Om du har läst Koranen så vet du vad jag menar. Jag har redan svarat på det och det står i krigskontext. Så det är okay? När det var i Mekka, i profetens tid. Så det är okej att göra med kristna och judar vad det står i Koranen? Nej. Du repeterat nu samma fråga. Jag vill bara ett ja och nej från dig. Antingen står du vad som står i Koranen eller kan du inte stå bakom den? Det finns inga vitt svart frågor. Men kan du vara ärlig och säga? Kan du svara på alla frågor vitt och svart? Kan du fråga dig en fråga och säga ja eller nej? Bara. Men jag det finns kontext alltid. Ja. Eller hur? Speciellt med de här ämnen som handlar om livet. Det finns kontext. Så jag säger till dig, du kan inte få en ja och nej svar för att vadå? Det finns grundade information som du ska lägga på din påstående. Men förlåt, de ringde mig och jag måste gå. Men har jag fel när jag säger så att det står i Koranen? Ja eller nej? Det står i Koranen vissa saker, men jag säger att... Så jag har rätt? Nej, men du har rätt i din förståelse. Har du läst Koranen? Ja, självklart. Hela Koranen? Ja. Kan du den utan till och du vet vad det betyder? Nej, inte utan till. Okej. Okay. Jag kan inte. Men jag vet inte heller vad den betyder ordentligt. För jag söker kunskap. Jag läser flera gånger. I Koranen står väldigt tydligt vad man ska göra med icke-muslimer. Okay. Alltså kuffar. Ska vi stoppa nu? Kristna judar. Okej, du repeterar den. Ska vi stoppa vilken muslim som helst nu och fråga dem om de ska...
ta och implementera vad de säger nu. Om de förstår Koranen så. Vi kan fråga ifall det kommer någon. Det finns nu, vi kan bara titta att det kommer muslimer. Men vi måste fråga hur de förstår Koranen. Men om du vill på riktigt, du vill att Koranen ska bli våldsam, då kan du ta din förståelse. För att du kan... Koranen är väldigt våldsam i sig, men man har läst den. Okej, okay. Om du tar, vi säger Winston. Winstons biografi, till exempel. Ja, men det står ingenting i Bibeln om den. Nej. Du tar en bok, okej? Okay? Och jag ska implementera din metod för att du förstår. Om du tar Winston Churchills biografi, för exempel. Och du säger att han dödat flera tusen tyskar. Och sen du stänger boken. Och du säger, vadå? Han är våldsam. Men han är varken profet eller står någonting i Bibeln om honom. Nej, jag visar dig din... Det är lite skillnad mellan Koranen och Mohammed. Vad han har gjort. Står du för Bibeln? Vill du prata om Bibeln? Har du lagt nu två gånger att du säger att det står inte i Bibeln eller Winston Churchill är inte en profet. Men jag visar dig din perspektiv för att du förstår en bok. Det är vad jag försöker förklara till dig. Att vi kan inte ta en vers eller en sida från någons biografi eller bok och sen ta slutsatsen, alltså sammanfatta slutsatsen själva. Du måste förstå hela kontexten. Till exempel en läkare, en kirurg, ska skära upp patienten. Och sen du stänger boken och du säger elak läkare. Men det har ingenting med Koranen att göra. Nej, det här mycket, det förstår jag. Liknelsen hänger inte riktigt Det är lite, jag vet inte, högre takt, som högre nivå. Men... sista frågan. Jag måste gå. Var Mohammed den perfekta människan? Perfekta för människor, ja. Allt som står i Koranen är sant. Jag måste gå. Allt som står i Koranen är sant. Jag måste gå. Ja eller nej? Ja, jag är redan svarat på det. Vad var svaret? Ja. Allt är sant i Koranen? Ja, från Gud. Tycker att mina reportage är intressanta och vill du se fler reportage? Det är väldigt tidskrävande och för att jag ska kunna fortsätta behöver jag ditt frivilliga bidrag. Du kan stötta kanalen genom att bidra via Patreon, PayPal eller vanlig banköverföring. Alternativen finns i beskrivningen nedan.